Hej allihopa! Idag hade jag tänkt att testera ett slime-recept. Jag har inte kommit på det här själv. Men det man behöver med är någonting att blanda med. Jag har en penna med som är skitful färg. Och en skål. Men vad sjutton har jag det? Ja, du behöver... ett lock till hinken. Du behöver lim. Lite handlotion. Det får inte vara bodylotion. Det måste vara handlotion. Alltså verkligen måste vara handlotion. Inte bodylotion för alltså handlotion. Okay. Linsvätska som måste innehålla bara ett fett eller någonting med bår. Sen livsmedel. Det här luktar skitgott. Ja, men man börjar med limmet. Man ska inte ha raklöder. Så ni tror att jag har glömt. Jag har inte kommit på det här själv. Och jag tror att jag sa det. Och jag har gjort det här någon gång innan. Så kanske hon gjorde det här med sin lilla syster. Jag vill göra det med min lilla syster. Så. Sen tar jag handlotion. Jag har Rituals. Jag kan inte uttala det med Rituals. Kansli. Vet vilka däck du behöver. Tro inte att du är klar när du har lagat din rätt. För det betyder ingenting om du inte har delat ditt nätverk med världen. Det kom typ inget, men... Om du de andra i vår jury är din allra bästa maträtt gjord på veckans varor. Lycka till. Nu ja. Ja då. Vad blir det för stressigt? Min mamma kollar på tvn där bak och undrar vad det är som låter. Okej. Låt för alla mina videos. Det är dåligt ljud i bakgrunden. Men alltså, oh my god. Jag bor inte själv om ni tror det. Sen tar ni ungefär hälften livsmedel. Alltså, ni bara tar halva. Typ så. Mycket längre än vad du tror. Det här kommer då bli grönt. Eftersom att jag har grönt diskmedel. Ni fattar. Ja. Oh my god, vad fint grönt. Kolla vad fint. Det är stjärntorsdagen idag. Heter det stjärntorsdagen? Eller skärtorsdagen? Mamma, heter det stjärntorsdagen eller skärtorsdagen? Jag tror att det heter stjärntorsdagen eller stjärntorsdagen. Jag tror stjärntorsdagen. Nej. Jag vet inte. Det är så svårt. Jag kanske tog lite mycket. Nu är min jättefin. Nu den är där. Den är, oh my god. Den har, eller den här slimen. Den kommer bli grön. Den kommer ju ni som är lite känsliga för doft, tänk på att ha lite
om ni ska göra detta slime-receptet då, ta ett diskmedel som inte luktar så starkt. Jag har sminkat mig, det gick rakt och skugga här. Nu ska jag blanda jättehårt så att det blir en smet. Det spelar absolut ingen roll vilket diskmedel. Man skulle ta hälften så lite diskmedel som man har lim. Om ni fattar vad jag menar. Typ att här har jag lim, då ska jag ta så här mycket diskmedel. Man måste blanda ganska så länge. Imorgon har vi ingen skola på fredagen. Det är nice. För då börjar påsklovet. Får man bara lite utrustningssätt, jag vet inte ens om det här kommer funka. Jag tror inte det. För jag kommer inte ens klart på det. Okej, det funkar. Oh my god, det funkar utan rakkläder. Man kan ha rakkläder, men lilla systern, hon hade rakkläder i sin och jag tyckte att stora systerns blev mycket bättre. Så det är därför jag gjorde den. Oh my god. Den är väldigt stickig. Man blir så här kladdig fast den var väldigt hård. Jag tror att det kan vara diskmedlet. Kanske tog lite mycket. Men det var jätteskön annars. Om den inte skulle vara så här hård. Oh my god. Inte så stretching och ball. Okej, det var det receptet var inte bra. Fast jag rekommenderar att detta receptet ändå, för det var ju bra. Det är bara att jag har typ kanske lite mycket någonting här. Kanske lite för mycket lotion. Oh my god. Kolla. Det blir så här rent. Eller vad man ska säga. Liksom så här snyggt. Man bara, oh my god. Det var väldigt hård. Väldigt hård. Förlåt! Så himla mycket. Bakgrunden är fast. Oh my god. Svårt kan det vara att vara tyst någon enda gång. Så ja. Oh my god. Ja, men nästa video, det är idag jag ska filma in den. Så jag är till slime-recept som jag hittat på. Helt själv. Och jag vet inte om det funkar. Men jag tänkte bara... Good life, Apple. What's up, girl and boy. Yes. Alltså kolla vad rent. Så här rent.
röstat på mig för Sveriges bästa realityprogram. Så himla gulligt. Och tack så mycket. Så jag skickar en massa kärlek tillbaka. Hockey är ju bra. Fast det är lite hårt när man trycker ner fingrarna, men annars var det bra. Men vi ses i nästa video. Glöm inte att ta upp, kommentera, prenumerera, så blir jag jätteglad. Hejdå!